Så, nu ska vi ut på elefantridning här. Det är inte min cup of tea, men ja, vi kör väl på ändå. Se om vi ser några noshörningar. And please keep safely your things, your stuff. Fan, där kommer gungar så här hela tiden, Stefan. Ja, jag hatar elefanter och rida på dem. Ja, det var inte så jobbigt, men ändå åt en bra bit nu. Ja, vi har åt. Därifrån. Ja, 2 meter man är redan slut. Ja, betalar vi elefanttullen här. Alltså elefantridning är all ära, men det är jävligt jobb. Kör vi lite river crossing. Jag fick mig en skit. Can't do that, Ines. Just let yourself with your tail. Hello. Ja, Dennis, nu har vi varit på 1 timme, måste det vara minst. Minst, det känns som 4. Elefantridning här i parken. Vi har ju fått se rådjur, en halv grå unicorn. Halvdöd krokodil. Ja. Fågel. Fågel. Ja, va, hur många snablar får den här? Av 10. Ja, men det var ändå. Vi såg ändå lite djur. De andra turisterna får ju inga snablar alls. För nej, de fattar inte hur man gör. Men 4 får den i alla fall. Ja, 4 snablar av 10. Ja. Alltså nu är den 2 snablar. Ja, men det är ju bara för att det är allt är relativt. Ja. Alltså elefantridning från första början är ju inte någon snabel. Nej. Alltså gör men inte för, det här. Men för att vara det här så var det ändå i fin natur. Ja. Därför får den i 4. Nej, är ni här så tror det bättre. Ni... Nu dricker jag en piss här. Ja, det är bättre att åka kanoten. Ja. Tror jag. Kanot eller bil. Det är bättre. Ja. Elefantridning. Det är tråkigt och jobbigt som fan. Ja, det är bättre att gå runt. Det är mindre jobbigt. Ja, jävla gungandet. Det är värre än att åka på havet. Ja. Det är om elefanterna. Ja, nu har vi tvättat av de nepalesiska traktorerna här. För övrigt så står vi i krokodilvatten. Det är fullt med krokodiler här borta. Har vi avgångsmålet. Jo, 6 på den jäveln. One of those in the bank teller window. You would have given me the bank's rock. Dippy dippy. Yeah. Då håller vi på att packa ihop här och så lämna hotellet här i nationalparken och så ska vi dra vidare till någonting som hette Lippo. Va? Så det blir 8 mil här. Det är lite molnigt, regnigt och Oskar lite ute. Så precis som vanligt. Så det är dags att bli lite blöt igen. Och jävligt varm och svettig. Men hoppningsvis lite bra körning med. Nu är vi ute på landsbygden och ska väl mer ut på landsbygden tror jag. Vi betalar bränsletillägg så vi har AC på rummet. Ja. Den har ju funkat till och från i alla fall, så det, vi har i alla fall fått
torra kläder nu till att börja med. Så det blir gött. Jaha, då har väl. Vilken buss här. Nepal, detta underbara land. Vi var ju i Nepal under regnperioden för att göra det hela lite mer intressant. Trafiken är ju som sagt var helt underbar i Nepal. Det är olyckor hela tiden, överallt. Ungefär 2,500 människor dör i trafiken i Nepal varje år. Och det ligger bussar, lastbilar överallt, upp och ner och fram och tillbaka och hit och dit, och de har inget trafikvett överhuvudtaget, så att det körs om i skymda kurvor, de bara tutar 3 gånger och sen är det bara att åka på. Och på motorcykel är man ju som sagt var väldigt utsatt, och det gör ju det hela mycket mer spännande än att åka som sagt var i Sverige eller något annat land. Trafiken är som sagt var helt underbar i Nepal. Och ja, som ni ser så det händer grejer i Nepal. Men det är mycket trevligt med det. Djur och folk och människor och alla är trevliga och glada. Och det är kanonland att köra hoj i. Day 2. I'm so fucking happy I have to buy the bike and I have to have a beer. Got airborne a couple of times on this. Yeah. Fy fan. Dag 2:s körning är över. Den har varit helt jävla galen alltså. Varit uppe i bergena. Sett alla lastbilar som ligger på sidan, upp och ner, nerför slänterna, överallt bara ligger det frontalkrockade bilar och lastbilar och hela skiten. Så fick vi feeling och körde ifrån nepaleserna och bara gav benet. Sen kom vi ner här på platta marken igen. Det var en massa vägarbeten som vi har kört på. Insida, utsida. Dennis missade och körde i mitten där det är vattenrännan. Kolla här. Det här är varmt här alltså. Fy fan.
Ja, mellan 38 och 42 grader har det varit idag. 90% fuktighet, alltså det är så jävla svettigt alltså. Och spöregnat så in i helvete. Det är så jävla kul. Vi är helt slut, helt dyngsura. Det är 10 buddar av 10 möjliga idag. Ja. Ja, fy fan vilken riding alltså.